Ja, precis. Jag vet inte när han cyklar. Jag vet inte när han är med.
Ja, visst. Brukar låta så. Har du varit sjuk, Johan, eller har du varit utomlands, eller? Har du varit någonstans? Cykla på länge. Så var det. Trevligt. Ja, jag kan tro. Tio sekunder. Lycka till. Samma. Målstart. Lång. Ja. Är det något tid eller? Eller det brukar inte vara på afterbar kanske. Ja, tror det. Ja, precis. Ja, men det var det. Nej. Bara det. Ja, det är bara den där papiren.
Yes. Det är så många som vaskar sina PU direkt liksom. Fattar inte. Ja. Fan, det dras ut lite där fram. Nej. Nej. Jag går fram lite. Ja. En sån brygga. Yes. Bra.
Ja, passa på att vila och dricka lite när jag går lite lugnare, va? Ja, det är ju två som bryggare som kommer fram. Vad fick ni för fyra? Draft. Vad sa du? Ah, okej, okay. Ah, jag var med. Jag håller... Ja, det är det. Håller den i 400-500 meter, eller? Eller längre? Jo, den är ju längre. Den Nordqvist är loss. Våra? Ja. Yes. Ja. Ja. Det är han och Dyborn, vet jag inte om det är. Ja. Ja, det är ingen här framme som kör heller, så... Nej. Låter väl det vara 8 sekunder av mig. Ja. Är det den här lilla 3-procentaren typ, eller? Ja. Nu börjar han trycka på. Men ni får bara PM, va? För man får bara en. Ja. Nej, men. Inte. Bättre 570 watt.
Hur gick det, Alex? Det gick bra. Gick lite lugnare sista. Jag tror det var lite lättare att åka med till mål. Kort vinst. Vad gör ni denna banan på? Är det typ 25 eller 30 eller 20 minuter? Nej, 20 är det inte. Nu får vi sitta. Shit, utdraget. Men här ska ni inte känna panik. Jag har levt på i 3 år. Det är så här broderat. Ordspråk som sitter i vårt kök. Sitt ner, det går ihop. Är fronten fortfarande på väg eller? Har vi hämtat? Nej. Ja, det är det. Så här stora klungor, det går så sjukt snabbt utför. Ja. Det är inte jätteofta man behöver stå på 7 watt per kilo upp. Ja, men det tror jag, va? Vi går bak till leden. Ryks längst fram. Ja, det är någon som gasar lite. Bara ställer upp så bygger lite fart inför ni går ut här. En gun längst fram. Nu är det lugnt. Han Kalle kan nog gilla att köra. Se om han... Pass ut för det är så otacksamt att attackera på ett sånt ställe. Han kanske bara vill brygga nu. Väldigt fin menar du eller? Ja. Det är lugnt och fint. Petter, ja. Vet du vad jag har för strumpor på mig? Vita, långa. Ja. Men det är något märke på också. Ah! Ännu bättre, vackert. Det är ett märke på, Hanna tar ett kort här för att se. Visst är de sköna? Ja men sjukt sköna. Ja. Hanna skickar den i gruppen. Ja. Ja men de är lite färgade, eller mönstrade. Men ni ska få se, nu kommer den här. 800 spänn, Petter. Uff. Ja. Jag trodde en sekund att du var så här pojke. Ja, nej. Nej, jag är hemskt ledsen. Ja. Riktiga gris-Pokémon. Oj, men du, det är någon som har gått iväg. Shit. Nu sitter vi och sover. Är ni som är iväg eller? Ja, eller ja, han bor i stallen med oss. Ja. Nu ska vi se. Dybån. Nordqvist. Och Karlestam. Ja. Ja, 5 sekunder. Shit, det fick han snabbt. Det är någon som bryggade lite. Ja, bra. Inte inne med det. Ja, hur är det?
Ja, går de in i backen, tätt. Mycket bra, bara hitta tempot här nu. Tror ni kan sätta er på 5,5 watt här en tid? Ja. Bra. Snyggt. Efter Hultin och Olkvist längst fram. Kör du A, Johan? Ja, jag hatar att navigera i den här listan. Som en rasare. Carlos Damgård. Okay.
Härligt, kom igen då. Fokus nu, inte gå för tidigt. Går den lite. Ja, 8 watt per kilo. Ni kommer gå i kappan sen. Bra, Amy. Bra. Ja, det är så svårt. Kom igen, hela vägen. Jag luktar i mig. Kom igen, kom igen, kom igen! Hela vägen, kom igen! Yes! Kom igen, Jimmy! Yes! Mycket bra, Jimmy. Snyggt, Johan, grym! Vad jävlar! Jättung. Fy fan. Shit, vad grym man är. Fy fan. Är det så, va? Fy fan. Ja, det var fan på håret alltså. Det var ju någon var det som kom både lands på eller? Var det Olsson? Ja. Grymt. Mm.